Så där är då de här talen kvadrattal. Och då måste jag först motivera vilka som är kvadrattal. Kvadrattal. Är tal skrivna på formen n upphöjt till 2 där n är ett heltal. Så där. Så det jag undersöker, det är ju då om det här talet 121 kan uppfylla den här ekvationen n upphöjt till 2 lika med 121. Det vill säga, jag undersöker vilka av talen som blir heltal när man tar kvadratroten ur talet. Sådär. Så jag tar alltså kvadratroten ur 121. Och kvadratroten ur 121, det kan jag slå på räknedosan. Så där, var har vi kvadratroten? Den har vi där, 121. Den är lika med 11. Så den där är OK, alltså 121 är ett kvadrattal. Sen tar jag kvadratroten ur 170. Kvadratroten ur 170 är inte något kvadrattal. Men vi ska se 289 var det. 289, vad det blir då? 289 och det blir 17. Så svar. Talen 121 och 289 är kvadrattal. Så.